Ja, vilken dramatisk final, berätta. Ja, vi startar matchen skitbra. Första 10 går upp till en 3-0-ledning. Och sen så får de det här, men ganska, för dem var det ett psykologiskt viktiga liksom, första målet. Och sen så tog de över mer och mer. Är det så? Är det så? Så är det. Och sen så tycker jag att i andra perioden så blir vi lite, när de har kommit upp i 3-3, att vi blir lite stillastående. Liksom, och det är matchen ganska avvaktande. De tar ledningen 4-3, men sen så inför tredje, vi vet att vi är starka. Vi vet att vi är jävligt bra tränade, men att vi skulle få gå 7-0 i tredje, det kunde man inte tro på förhand, men vi visste att vi skulle vara starka. Sen är det skönt att vi får fyran liksom ganska tidigt i tredje ändå, så att och då blir det jämnt, men sen så har vi en högre växel att lägga i och det gör ju att vi tar guld. Hur kan finalen ha så olika ansikten? Nej, men det är det som är så jävla häftigt med idrottspsykologi. Man kommer in i ett litet stäm och så tippar över och helt plötsligt så... Alltså det blir samma... Det är samma spelare, man besitter samma kunskaper minut 1 som man gör minut 55. Men det sitter mycket i skallen och det är jävligt intressant. Och nu hade vi ett jävligt bra flyt i tredje perioden och de kunde inte äta sig in i matchen, vilket var jäkligt skönt. Hur bra är Storvreta? Vi är bäst i världen. Så bra är vi.